Ta dina egna beslut kring vad lycka är för dig. Det är så lätt hänt och omedvetet internalisera idéer man har omkring sig om hur lycka ser ut. Mm. Så var det för mig. Och när vi nu ändå pratar om att tänka så är mitt tips nummer 2 att tro inte på allt du tänker. Det är en mycket underskattad kapacitet i människan. En tredje skulle kunna vara vikten av en handfast etik. 2 saker, tal och handling, det är etik. Och hur vet vi liksom hur vi ska orientera oss etiskt? Jo, den goda avsikten, så enkelt är det. Det handlar om intention. Och de flesta av oss har ganska klart för oss hur pass vaken och inkluderande vår intention är för den större delen av tiden. Växte upp i Hovås, gick på Handels i Stockholm. Inte genuint intresserad av ett enda ämne, men tog mig igenom för att jag har mycket vilja och disciplin. Arbetade 3 år i näringslivet. Skulle just bli den yngsta ekonomichefen någonsin i ett dotterbolag inom AGA-koncernen, i det spanska dotterbolaget. Så upp mig 2 månader innan. Pluggade litteraturvetenskap i 1 år. Arbetade på en telefonjour för folk som behövde någon att tala med. Jobbade i Indien som ekonom för FN i 1 år. Stötte på buddhism och några år efter jag hade sagt upp mig från näringslivet så blev jag buddhistmunk i 16 år. Och jag är nog den enda ekonomen i Sverige som har levt helt utan pengar och kreditkort i 16 år, tror du inte det?